Daniel Byström, du är här och idag har vi pratat om olika metoder för att integrera design, konst och kultur i bland annat processer som rör den byggda miljön. Du har ju numera en lång erfarenhet av att arbeta med platser och människor i platser. Ja, framförallt människor i platser och men att involvera människor i samhällsomvandling och regional utveckling. Idag så pratade du om någonting där jag tror att den röda tråden skulle kunna vara design av en plats. Berätta, hur arbetar du? Ja, egentligen så vill jag väl visa på att det är många som jobbar med design inom destinationsutveckling och vad man menar med det kan vara lite olika. För en del säger att de jobbar med destinationsutveckling och jobbar då själva verket mycket med branding av en plats. Eller liksom att jobba med själva upplevelsen av en plats. Och det är ju självklart det man gör, men det är ju långt mycket mer. Det är ju väldigt mycket att engagera människor till att vara aktiva i den egna platsens utveckling. Och det är ju på det sättet man i slutändan skapar någonting som händer på platsen, någonting som gör platsen spännande. Det är inte bara att åka dit och branda den här platsen eller se till att maten är god. Eller... Men om du säger branding, upplevelse och design. Och så säger du att göra platsen spännande. Det låter ju som samma sak. Vad är skillnaden? Ja, men jag tycker väl att nyckeln till att utveckla en plats, det är att utveckla människor och utveckla deras deltagande och möjlighet till deltagande. Så för mig är design en process som är pågående och som ska involvera människor. Och att man hittar metoder på en plats att jobba med den här typen av processer. Och då kan design vara ett väldigt bra verktyg för att jobba på det här sättet. Och då design, det är ju, för många är det färg och form, ja. Men du menar... Ja, men då menar jag alltså att man utgår från en designprocess där man identifierar olika typer av utmaningar. Där man försöker jobba med att analysera behovet, analysera de utmaningarna som finns. Försöka definiera vilka problem man har och jobba med och i slutändan komma fram till idéer och de idéerna är det bra om det kommer liksom från alla som bor och verkar på den här platsen och det kan komma utifrån också, men i slutändan att man tar fram gemensamma visioner för den här platsen som alla är med på, inte bara liksom ett fåtal som jobbar med och bestämmer hur den här platsen ska utvecklas, utan alla som bor och verkar på den här platsen ska ju finnas med och ha samma vision, för det är just när man skapar en gemensam vision som säger att dit vill vi om 5 år eller 10 år, då skapas det engagemanget gemensamt och alla tycker det är väldigt kul att försöka ta sig dit tillsammans. Men det du säger då att det är viktigt att få det här deltagandet som inte bara är från de styrande eller de normalt sett inflytelserika. Ja. Har du upplevt i de processerna du har arbetat med att man har börjat, du blir säkert kontaktad av en kommun eller en region, men har du upplevt att man den problembeskrivningen eller de utmaningarna som de beskriver sen kanske inte stämmer när man har börjat prata med fler? Ja, det har jag absolut. För många gånger så tror man att man ska ta fram men det kan vara liksom att man ska ta fram en ny identitet för en plats. Liksom att hur det nya skyltprogrammet ska se ut eller hur vi ska marknadsföras och hur vårt varumärke ska se ut. Men i slutändan så kanske det handlar om väldigt mycket mer om att hur ser det ut med servicefunktioner på den här platsen. Eller hur ser det ut med möjligheter för möjligheten att träffas. Ja. Och där är ett nyckelord, det är möjligheten att kunna samverka. Och det är inte självklart att de möjligheterna finns överallt. Det saknas många gånger det utrymmet eller den,
de förutsättningarna för att verkligen kunna träffas. Och framförallt att man träffas mellan alla de här olika typer av grupperna som finns i ett samhälle. Att det är både unga och gamla och företag och ja, de som jobbar inom turistsektorn och liksom att alla träffas och pratar tillsammans då. Och det handlar ju också i utveckling här både om att ta med de professionella och de som vi kan kalla då för lekmän som inte har någon professionell träning inom design eller konst eller arkitektur. Ja. Hur tycker du att mötena fungerar där? Ja, men alltså jag tycker nog att det funkar bra så länge man har en bra metod att förhålla sig till, och det är väl där som jag försöker, bland annat jag och andra också, försöker tillföra den typen av tänk och de verktygen som man kan använda för att locka fram kreativiteten och komma fram till gemensamma idéer och sådär. Så det finns ju bra verktyg att använda sig av, och vilket verktyg man ska använda sig av, det är olika från gång till gång beroende på vilka som är deltagare och vad det är för typ av frågor man ska jobba med. Mm. Så. Och att arbeta med designprocess här, upplever du att det du säger om engagemang, upplever du också att resultatet blir mer bestående än om man pratar om identitet och branding? För att det... Ja, men jag tycker identiteten, den starkaste identiteten, den sitter inte på en yta, den sitter inte på en skylt. Den starkaste identiteten är när man bygger regionalt i människorna. Att vi gemensamt känner en identitet. Och det kan ju vara liksom att man dessutom pratar om färger och material och ja, mat och ja, sånt som kännetecknar den här platsen. Och vilka typ av byggstenar man har att jobba med. Så man känner att det här är ju vi någonstans. Liksom. Det är ju klart att varje plats har ju sina unika koder och som man känner sig hemma med. Så. Och hitta de gemensamma koderna och jobba med dem tillsammans. Det är ju ett sätt att göra det på. Men sen är det så mycket mer. Ja. Och då är en del av processen som jag tolkar dig då. Det handlar ju inte om att hitta det här nya flashiga varumärket, utan det handlar snarare om att hitta det som redan finns där. Ja. Och visa upp det. Många gånger är det ju så, och särskilt inom den här typen av identitetsbyggande som handlar om destinationer, så handlar det väldigt mycket om att lyfta fram de styrkorna som finns på platsen. Och det kan ju vara väldigt komplext när det gäller en hel plats eller en hel kommun, för det är ju liksom många gånger kanske man pratar om en kommun där det är kanske tätorten som man pratar om, att det är de som är den identitetsbärande faktorn. Men många kommuner är väldigt stora, så även att de som bor på landsbygden finns med i det här sammanhanget också. Så att det inte bara blir en process som koncentreras kring tätorten. Så. Det finns ju idag ett museer och utställningsarrangörer som funderar på vad som ska vara nästa steg och hur man ska utveckla sig. Skulle du säga att designprocess är ett bra verktyg för att förstå var man finns någonstans i samhället idag och kanske var man ska gå framöver? Kan man skala det till en liksom så litet, vi pratar om regioner och samhällen? Alltså, det finns ju olika sätt att jobba med det här. Nu pratar vi, vi har kommit in ganska mycket på just destinationsutveckling och pratat just om platsutveckling. Men för mig blir det som jag tycker är nästa steg och som jag står inför och ska försöka jobba med mer. Det är att få kommuner att på ledningsnivå lära sig vad en designprocess handlar om. Och det är ju faktiskt inte så att en designprocess alltid ser likadan ut. Nej. Det är liksom inte en mirakelkur att bara använda en designprocess så att den alltid ser likadan ut. Utan det är mer ett förhållningssätt i hur man jobbar i utvecklingsprocesser. Man kan använda många olika typer av verktyg, och det kan vara verktyg som man redan använder idag som passar väldigt bra in i den här designprocessen. Men det är ju mer liksom förhållningssättet att jobba kreativt, lösningsorienterat, behovsorienterat och visualisera de här förslagen och lösningarna som kommer fram. Och där, genom att göra det, och om kommuner kan lära sig att göra det mer på ledningsnivå och skapa ett engagemang, då blir designprocessen ett verktyg för demokrati. Liksom. Ja. Och det är det som är häftigt, att man kan börja tänka på det här sättet. För det handlar också om att i slutändan se användaren. Ja, absolut. Och vad var det du sa på morgonen när du vaknade?
att design kan rädda världen. Tack Daniel, jag tror att vi kan landa där.